hennes dotter gör det här. Alla kommer kunna se det. Alla kommer kunna se det. Hur tror du kommer kännas när du tar? Hon vill inte gå. Hon vill inte gå. Hon vill inte gå. Hur är ni poliser här? Titta vad du gör. Alla kommer kunna se det. Jag har många kontakter. Alla kommer kunna se det. Alla kommer kunna se det. Tror du det här är rätt? Hon vill inte gå. Ser det här ut som en sån som vill lämna sin mamma? Ser det ut som en lämna sin mamma? Ändå om det är beslut som har fattat, hur är det mer poliser? Hon vill inte gå för vad är det som det gör att hon inte gör det här? Är det här eran son? Det är inte eran son. Det är inte eran dotter. Nej, alltså ni poliser, de ger en order, ni gör order. Alltså det funkar inte så. Det här är inte eran dotter. Vad är det som säger att hon måste gå? Alltså det här är poliser. Det här är poliser. Det här är bara en mamma. Det här är mamma. Nej, jag kan inte. Jag kan inte. Vi tar inte barnen så för lugnt. Det finns inget lugnt om det här. Hur skulle det kännas om du hade en dotter och de skulle ta henne? Det känns inte bra. Jag fattar att det är beslutat att ni är polis. Nej, ni får slå mig. Vi får slå mig. Vi ska inte ta mig. Ja, men det funkar inte så. Ni kan inte. Hon har redan förlorat ett barn. Hon kan inte förlora ett till. Lämna mig. Jag gör det. Varför jag gör det finns inget lugnt med det här. Hon är en mamma, det finns inget lugnt med att ta hennes dotter. Ja, jag förstår att det är ett beslut, det är alltid polisen vet. Ni hör att det är beslut, ni kan inte göra någonting. Jag har en tjofa. Du kan tyvärr inte göra någonting. Jag har en tjofa. Det är mitt barn, jag har en tjofa. Jag frågar dig. Mamma, det här är verkligheten. Det här är verkligheten, du kan inte göra någonting åt saken. Det här är verkligheten. Jag är ledsen för det här, men det är... Nej, jag är ledsen, det är ditt barn. Det är ett beslut. Men ni menar att hålla henne sådär hårt? Det är ditt barn, lämna mig. Jag kan inte göra någonting, lämna mig. Släpp mig. Jag kan inte göra någonting, släpp mig, jag lovar. Släpp mig. Hur förväntar ni er hon ska vara lugn när det är hennes dotter? Det finns inget lugn. Jag tjovar. Mamma, men lyssna på mig. Mamma, de har inget val i det här. Vi ska inte ta de har henne. tagit ett beslut, de tvingar dem att göra det här. Så är det. Jag vill inte. Vi ska inte lämna mig. Jag förstår att det är... Så är det, vi ska inte ta henne. Kan du sätta dig ner och vara lugn lite? Varför? Mamma, lyssna så här är det. De har tagit ett beslut och de är tvingade till att göra det här. De måste göra det här. Så det här är verkligen det lever i. Jag sa inte det. Jag sa, de är mig. Vi går. Nej, vi går. Mamma, vi måste prata med dem. Vi pratar med socialen. Vi måste prata med socialen. Du är lugn så ska jag berätta. Så är det. De kommer göra en utredning på detta nu. Och så om det är så kommer du få tillbaka din dotter. Nej. Jo, för det kommer nu. Men de kan inte ta någon som inte vill gå. Varför? Därför att Varför ni inte lyssnar på mig? Därför att du försvårar det här. Du försvårar det här nu. Ta det försiktigt, ta det lugnt. Det kommer bli så. Jag kan inte göra något. Det är en annan grej om barnet ville gå, men hon vill inte gå. Släpp mig. Jag vill att du sätter dig ner och jag släpper mig, jag kan inte göra någonting. Nej, men då får du gå här eller här, okej? Och så får du låta dem jobba i lugn och ro. De jobbar. Vad de jobbar? Jag fattar att ni de jobbar sådär. De jobbar sådär. De som till mig ska komma och hälsa på barnen hemma. De mitt barn. Ska komma och hälsa barnen hemma. De mitt barn. Det är ett beslut som de har fattat, ja. Och det är under natten nu som... Jag kan inte göra någonting, släpp mig. Jag kan inte göra det är hennes barn. Hon kommer inte göra någonting åt barnet. Jag kan inte göra hon kommer inte slå henne eller någonting. Det är hennes barn. Låt henne krama om henne eller någonting. Du får inte lägga dig. Jag sa, släpp mig. Ni får prata om det här imorgon, okej? Prata om det här imorgon. Jag kan ge kräm, Selma! Jag kan ge kräm med barnen! Jag ska ge bara kräm! Bara! Låt henne ge en sista kram. Låt henne ge en sista kram. Varför? Ge mig mitt barn, jag ska ge kräm! Alltså... Tycker ni den här situationen är rätt? Alltså folk kommer att kontakta dig på grund av det här.
Alla de som ser det jag kommer skicka, de kommer kontakta er. Om ni får en massa skit hemma hos er, det är på grund av det här. Det är på grund av det här. Mamma, de har ingen val. Mamma, de har ingen val. Det här är polisen. Det här är polisen vi lever med. De har ingen val. När de tar ett beslut, det är ett beslut. Mamma, de måste följa deras regler. Och vi får bakom det. Det här är polisen, mamma. Det går inte att göra någonting. De är tvingade. De kan inte göra någonting. De är tvingade. Mamma. Beslutet, vilka är beslut? Socialtjänsten kan inte ta beslutet. Vi kommer det bara, vi kan ta beslut. Tills det var för tills, gå, varför? Ta det lugnt nu. Alltså jag får inte hur Lukas säger ta det lugnt. Det där är hennes dotter. Hennes dotter. Det här kommer hända. Tänk om det här händer er i framtiden. Det finns något som kallas karma i framtiden. Tänk alla som ser det här. Tänk hur mycket hot ni kan få om jag skickar det här. Tänk hur mycket problem ni kan få om jag skickar det här just nu.